Ja, nu hadden wij hier aan het vertellen om een teenager. Er war einer hier, ein Drunker. Ein Drunker, so sagt man, bleibt Konker. Und er war ein Leuten hier, so checkt man die Maschen. Und passt er ein paar Nägel sehen. Und ist Drunker, han hat David Josias Sohn noch schon. Halt ein paar Nägel Josias. Det var den här David Conker som jag kallar honom. Han är, alltså, så, hvis man tar sig om personligheter i Bibeln, så är David helt och användigt intressant. Hvis jag ska se det upp på er med 1, 2 och 3 personligheter som er damer har lust att hitta efter och läsa om, så kommer Jesus sjående överst. Och så halte jag att, jag vet inte, Paulus, han är helt där uppe. Petrus är helt där uppe. David konger. Han ligger till lite av stan och stan. Paulus och Petrus och David konger. Han heter här fyra. Han där ute av marscherna, alltså ett seno. Men det som han hejer fram om så börjar det en under. Det var att han först och främst hejer sina säker ord av god. Han hejer personer samtidigt av god. Men han hejer mer än det. Han hejer ett dyrve. Han hejer faktiskt ett dyrve att ryska för det här och att tracka fram ur Guds kraft. Och ta en sån leva kom, ett lamp kom och leva av, tog. En leva kom, ett björd kom, tog ett lamp och så vidare. Så hej alla, akkurat som alla rätter hyrar här alla. Ja, att detta lampet ska bjärnkas för allt i världen. Och han får ut och ut dörren från gåttet. Och sätter sig själv i mitten lampet och levena. Eller att han skrattar det lampet ur mot honom av levena. Och hvis man läser kanske viska ständer så lät han ta upp till levena om hon vill det bli av och även lite. Och hvis man så läser några grejer så ser man att hvis en levan gör det till en misstärsk att leva av så tog han och följde han och drabbade han. Och att det här är ett utgående och ett dyrve som är alldeles otroligt flott för en teenager att häva. Först att häva sina säkert ordnar med god. Och så ett dyrve att starta fram för vandrarna. Och så ägstnä att bara stötta sig här med i mittlen. Efter som är ferie jag började ha lagt. Teach av fortsättningen, eller av levande som kallat det, eller bjötterna. Och visst är så bjötterna börjar leva av, ja men. Så trackar man efter i Guds kraft och handlar. Ja, alltså jag spyrer mig om du får, det finns en bra fri i kanske. Så jag kan lugga att köra köttet av. Och det är så jävligt intressant. Att inte bara är det som Little Drunker som är David. Frelster, det som vi kallar för frelster. Hvis du ikke er frelster i kveld, far til noe kjærke ordet med Jesus. Det har vi holdt flere mitt av. Men er du frelster, far så er synder av dyrve. Fær og søk herren ut i av. Takk for godt. Fær og søk herren ut i av fjellasøyene. Vær ensam at du sier når vi går til. Og far seg her kraften av dette løyve og dette dyrve inn i ditt løy. Så det er bruk for sånn og falken vi dyrve. Og det er han. Sattene, vi løper noen til David, enda med han ender unker. Da hender det til at det kommer en Goliat, og så inn fram. Og han begynner å spotte, og han begynner å nyekjøre Guds folk, og herren til en livende gode. Og nå knapper han, nå skal dette her dyrme som David heier, bare ensamvandrer ut i fjellasøyene. Nå skal det her lyve som sedast við brúk og einum almennum samanhengi. Nú knapplega það að fólk standa og sjelva undir einu spottan sem kaur frá einum og öðra stórum filistara. Og ég veit ekki hvort tilsvöldu på tóginar sem við lífum í dag, men ég svo ekki það svoleiðis að þið er nekvar ákvöringar í móti gudsfölks í dag.
De nek waar alle koningen en nek spot de motor, gaat Gods volk stem te vieren. Hoe we daar broek vieren, een man, of twee man, of drie man, of een nek van. Zo tag af hart, hoe je het hier durven van God, of zijn krachten van God, af en toe de motor is neer spotten om. En kappa heb die auto met haar eigen zwaar. Dit is wat we daar broek vieren. En dat is goed, ik ken de volk zo. Klia kvarna bilturni och hodja vi inna bia och hodja som få styrstje och kraft till det här att jag gänga tur i hianom och bia och få styrstje och kraft och det är gott. Men vi kvarst är det bruk för att häka in sig här styrstjena och krafterna för goden och sätta han in i en allmännans sammanhang och säga att vi kunde inte bara stanna här och själva via en spottekör, vi kunde inte stanna här bara här och vujtja mina förlistarna stanna och här ja. Och det som är intressant vid sövning om David och Goliath det är att Goliath bjöd om en hantel. Vi kommer inte gått avgjort här när det är fem mans. Jag kan kappas till jag kan hava en dist vid en man. Och hvis jag vinner så vill jag till tjälpunkten. Och hvis han vinner så är vi till tjälpunkten. Och just det är sådär vi till att hans radio är det. Det är spottet som köjer in i vår kristna folk. Det är inte att trälbinda. Det är inte att hålla nyer. Det är inte att sikva kraften i vår. Och surra och ropa inte vid inte kunde. Och inte klara och inte mäckna. Men vi kan bara fortälla det knäckt. Till att han som är ur i åkon är stärskare än han som är hemma nu. Och till Jesus. Och han är vid åkon. Och David gjorde det inte vid sig själv. Han gjorde allt som han gjorde i Guds kraft. Och han får och fällde Goliat. Och hisse här som hade bjöd sig fram till att vara trälder så att till hina parten tar flutt i att det var inte ojus ner åren. Men det är så intressant med David. Han var inte ett fullkommen människa. Han var en jag måste sagt, en syndare som tog er. Han var øyelige musikalsker og skriva i sanger og skriva i solmar og er søgjene mot de sang og henne er søgjene så var han en hermaur av de mest brutale onker hun kallte han for at han var bipolar altså han var kusher for ut i banen av enkel hvis det er den største kruksmaur i søvn akkurat da var Saul han var høpt i hakken alt under. Nu kom David igång som en onke dronker för att krutsch. Och vad han säger, och det är för att synge om han, att ja men, han drab touchefair som en. Det vill säga att han var touchefair så effektiv som han näst effektivaste herrmär. Och samståndes är han nästan här, som ligger och gräter inför Guds arsjön och säger, ja men herre, kom inte från till den här vid Gud och tänk mig in och tyst i ett tag och allt det där. Och det hade jag varit så otroligt intressant. Att vi kunde ha en sådan person i Bibeln. Vi tar med fejl som han har gjort. Men som vi vet sig till Herren efter. Och finns ju nödja kraft. Till att tjäna Herren om vi driver. Tar vi läsa psalmarna så ser vi hur David hungrar och törstar efter Guds närvaro. Jag vet inte hur tid det var mest av fasta och kvart. Men jag har följt att och tar vi med att ha suttit några sanger och sådär. Så det har varit en dejlig atmosfär då. Och dejligt att Herren är mer närvaro som är närvaro. Det är fantastiskt. Men det förstår jag att du sitter att Anton Kurtosar så hardt, jeg vet ikke hvor det er. Men det blir deiligt, og jeg vil hava meira tøy. Jeg vil gjerne hava meira av tøy, er Guds nærvære, og meira av Gud i munnen løyve. Og jeg vil gjerne at han skal kunne bruka meg, og jeg vil gjerne at han skal kunne bruka under. Jeg vet at i fordel er det en rikva fyrtje, som hava tatt Gud til negv, fyr, og kanskje er i gongt enn, men jeg halte at vi skulle sammen og i sin 20 år for å bygge fire og vikvare nødlån
Of her ulk tvi vondesak smirik handelen. Og sikna kvann annan. Lugga mig tju kaffir spjalter, kaffir samkommet du har tog. Sikna kvann annan til at vi dyrvi at sakka fram. Og tjera gods gjerning vi støve. Vi har i Matteus 5, en søve om at vi skulle være jås. Og vi har stendt eist om at vi skulle være salt. Og jeg synes det så leis om at vi skulle etkja kvann øron. Men at vera saltbusser som berja fra til råten noen som vil kontranja sin åkon. Vi skulle vera akkar som saltkanoner, etla busser. Her som vi klar til å sjåta Guds ord og Guds sannleika inn i okkara næromkvarvi, inn i okkara familier, inn i okkara samtøy, inn i okkara arbeidsplås, hva det skal vera. Jeg vera vittnesbordet for Jesus på den måten at vi vil dyrve konstanta fram og konfrontera det spottet som køyrer i Guds folk. Hvis vi hadde gjort det, hvis vi bor fri på en øre, så tykker vi at vi hadde kunnet se en event vi følger. Jeg er en av timen som jeg måtte sagt, jeg har lyst i enden av bogene. Jeg tykker på hemsens undergang, og det var en som sier så leis. Jeg er optimist. Jeg tykker på hemsens undergang. Så jeg vil fære hjem til himmels. Så det er en optimistisk sjån for han som er frelst, han som er sånn at jeg ikke ordet med god. Men jeg tykker fremvis at vi her i følgen kunne vente gongtene og kunne kusjer bjerga dem og salen som standa og sjelva i hessen døvene det er akkurat som hvis den her i Jerusalem som stå og skal og veit ikke ordet om man bare skal letja seg på linje vi liknene som hvis den her etter spottande høttet til Goliath stender og spottar eller om man skal letja seg på linjene vi sannleggen fra Jesus. Så til min anheden til min tikkende idé, blir vi frest hvis det ikke er frest, det frest, søk jo herren ut av fjallasøyene akkurat som David gjør det, og få et ikke små og sikrere på plass, hvis det kommer en leiva, hvis det kommer en bjørn, eller hvis det kommer en avbjørn, få et sier inn av køyre til hverandre løyve, og vi er sin til å dirve, og skulle det så være at det bruker for det, att tacka ut vi har mer allmänna sammanhang. Men så är vi klar. Vi såg att oss av er vi borde om att det är otroligt att det kommer en ekor möjlighet fram att vittna. Eller att säga gott ord om Jesus. Eller bara att säga att det finns alltså en annan, en annan utgave av vad det är rätt och vad det ska ha. En till som vi är i måndag sagt prätika av medel någon idé. Det finns en samlägg i Guds åre som säger vad det vänder upp och vad det vänder ner. Kvært heilagt og kvært vanheilagt, kvært synd og kvært rattvise. Og hese tingene vil heims rage. Gjerne køyre høyt i det. Men her skulle vi lete dere være Guds anpå. Og lete dere sykne på en annen. I måte sagt tørster om rettene. Så her var godt nødgjør, tveist og adjan. Vi saft og kraft fra Jesu. Vi personlig og sikre og dyrve. Og Jesu navn, og alt søtte. Amen. Man skulle tro det i våre pinsa. Takk for det. Nu er klokka nesten her. Nu er vi mett og med og alt det her. Vi har hatt det godt. Kan jeg høre amen? Amen! Det er ikke gratis, det koster han kjøp som akkurat absolutt bredde inn med noen tyskene som er et eller annet kjord av ismerne. Så kom det godt igjen, så er det godt enda man. Jeg har sett at du utlater ut, men det er absolutt ikke krav. Ok? Absolutt ikke. Nå ender vi en noen... Så har jeg sittet Jolle Sanchez her. Og komme ham til mig. Og komme ham til mig. Og komme ham til mig. Adam Kristi Tjørnestor. Tjørnestor. Fast og kom med
voor hebben om kwaad zich dat op te maken. Zeg dan toch maar. Ik wil verhaal nog een kwart hebben en slecht of wat nieuw. Ontzeg dan toch maar. Ik kan ja, voor Big Brandon stellen. Oh, hi! Niet aan het goede joke. Ah, zo. En dan trek je ze daar weer. Echt een hele joke. Laat dan maar, dat is dus de reclame van Stijl. Maar zie je die eindelijk aan het eerst wat je daar hebt gekregen?